Så till flera sen några avhörda spurningar in och jag fick en spurning om hellre du vill leva i enda tøyen. Talde Orla Vikmande och särskilt aktuellt i en sån dövon, där vi det var corona och det verkar som det är bara så några vannlocker. Hej, hjärtligt välkommen till Verklighets.fo till Dina Norberg som sitter här på här. Og då hikker vi av kanalen Verklighets, og her snakker vi om verkligheten i Bibelen og i evangelien, og også noe vi som kristen, som tryggvande, kunne be dere ete en verkligheten hårdt i malbord og etbord. Så bort nu så føres vi i Filippe Braunen og heter Pastor Fjurstan. Og i det så vil jeg lese kapitel 2, vers 16-18. Her stender: Om vi tar vi offrar under offring av tryggtekkere og tjenestene for henne, så gledes det, og gledes sammen vi til ødlån, og av samme hatt skulle lydelsen gledes, og gledes sammen vi mer. Og hvis vi bare spiller ingen var det et vers eller noen år som står ut for den teksten om, kanskje det være akkurat, kanskje det ikke være, men først bare vi, så får vi det granske etter verset. Så i søndags personen så har vi snakket om at det var strøy i middelen av kristne i Filippe. Og så snakker vi om at det er vaksinen mot strøy eller mot synd å ha sinnele Jesus er. Og i dag snakker om det at det er ikke hardt at berges og strøyes med folk som vi elsker. Vi har også snakket om sånn at vi øye ber oss et som kristen. Så vi kunne være et endeskinn til å si at vi kunne lyse eller reflektere av Jesus, så at andre mennesker kunne finne ham. Tar vi suttja og skilja det som Jesus har gjort for oss og Golgata, så vil det hette okkar ønske at andre øyne skulle komme til trygg av Jesus. Og i sin versen så maler Paulus en ekkelig vekkere mynd av tøytningen av tjenestene til Tøymle Filippe og hans egne tjenester. Så Paulus bruker her en mynd fra gamle testamentet, her offertjenesten til jødene var henne hatt, at det er også et drykke offer iver offre som var båret fram til offringer. Og Paulus her hugsar om de tryggvande i Filippe som de som offra, de som bærer fram et offer. Og trygg eller aldri tar til god offre. Og Paulus sjálfur lyser seg som drykke offre. Jeg vil offre som et blåvittne. Iver offringene og tjenestene trygg torra. Ta i Paulus saman ber offer hoa og avgruttene etla ugenskap torra og i Filippe viser sjálvan, så växer han om torra offer og minkar om sitt egna. Og det sier han at torra trygg vil offre, og han sjálv bare drykke offre. Paulus viser at ikke bare han gjev lyset i tjenestå, men de vi. De gjev lyset i tjenestå for å fremje evangeliet. Og nok så avhører vi at vi vet alt det som Paulus gjør, men Paulus møter til arbeid som de gjør i Filippe som noe større enn det som han gjør. Sier han at han er versk i drykkeoffre. Og da har han også lyser sammen at han ikke vil drykkeoffre vi tog som han kommer til å loja at dodja for sånne trygg, så vidt jeg også at han vant det kjøttet skal dodja som et blåvittne. Og det er ganske undrende hva det er blåvittne. Heter martyrer, det er som dør for sånne trygg. Han dør ikke til at han er både skrøftet, han dør ikke til at han er oppe på det, men han dør på bekostning av at han fyllte Jesus i etter. Det er blåvittne. Og Paulus sier det at i så fall hette hender kjøtt at han dør som er blåvittne, så ønsker han at de i Filippe skulle vite at det er at hans ønske er at de gledest og fruast sammen vi honom, og ikke sørger. Hvor? Paulus yngste ikke at de i Filippe skulle halda til at hans blåvittne steg var noen sorgarløyker. Men dette var noen gledest om, og vi kunne ganske huske men hvor yngste Paulus at dodja som er blåvittne, hvor kunde han si at ikke sørger men glede sammen med mer? Jo, til døy han som er blåvittne, så døy han standande i trunne som et grått vittne som ikke virkeist vid sine trygg, og som ikke tjekker på kompromiss bare for å verja sitt liv. Han stod som et vittne, lyga til endan, som Daniel vindmenn hans og Stefanus og personer i Bibelen. Det er noe så særstakt og det er noe så særlig ta i mennesker som trykker av Jesus standa som er vittne. Og et nødgjør dømer Jim Elliot, som sier til at han er ikke en taplingur som misser sitt liv for å vinne noe som han ikke kan missa. Og han døy som et blåvittne ut igjen for å som trobar og for å vittne for noen mennesker.
Och jag hade att det är näka så särskilt och en så gröj vittnesbörd. Och inte är så gröj vittnesbörd som heter att man får så länge att man letar liv för det som man tror. Här är en undersöva som ännu kär hon öter. Hon säger ja, she said yes, eller hon sagde ja. Som är om en agent i Amerika. Här det var high school shootings och hon fick revolvern på ett anledning och vi kom att börja när tröst var Jesus. Hon svarade ja, hon var skotten. Och det var så kött att henne liv var i steg. Men han vittnesbörden som tävlar för henne flocksfällare och allt det som var där var så extremt större och virkade för att Nick kom till trygg tjöknån henne ja. Och jag också med till att vi som är tryckande att inte reast lying eller det eller vad det kan kosta oss, men att vi söker hur störst vittne till att lyga ilt för Jesus och att det är det som ändå har dodja för Jesus för sina tryck. Men den vittnesbörd som tar öron kan inte sammanbrädas vid något annat. Och inte så särskilt som man kan lyga under människor till Jesus. Så Paulus, han sa att det är en som är vinning. Och han yngste ju att hej Filippe skulle huxa det samma. Paulus inte kände ju att vi det huxa det samma att dejen inte är mister med dejen är vinningur. Till Paulus också säger att om vi dodger för mina trick så är det en större vittnesbörd som ständer fast. Och att när så är ju höjma till herran. Så jag var spördning några spurningar. Hur lever jag mitt liv som kristen? Inte jag lever mitt liv som Paulus och hej Filippe. Här ger vi mitt liv till att främja evangeliet. Jag har aldrig haft så rannsakande. Inte jag vet att ge våra liv till att välja evangeliet. Hvordan det så ser ut. Det kan kosta oss en medtaljanik. Kanske mest till att vara väl omtökter som framvis. Men det kan lyssna. Ved sommerføren kosta oss våra liv. Är vi villiga till det? Jag har aldrig som är värsta hugsa om. Och så också spela dig vad är det om det inte att leva det här liv. Så Paulus och Filippe att det ger det här liv. Törvar det så att bryta luststil. Törvar också att bryta luststil. Törvar också att bryta prioriteter. Att vi prioriterar det vi är fram om det som är nu. Karriär och så framvägs. En annan spurning är hur ser hugsa om det igen? Är det en missur eller vinninger? Törvar mer bryta huggbur. Jag har aldrig att det är snacka som är och har varit att spela sig självan. Hur ser hugsa om det igen? Är det en missur eller är det en vinninger? Är det hugsa om det som han vittnesbord som det kan vara för öron? Jag har aldrig att jag har så också om och rannsakande spyrjon. Och vad är det som är att prioritera som vinning? Och törvar också att omprioritera, räfästa några ting i våra livet. Det är en spurningar som bara vi kan svära i för gode. Och det är bara en spurningar som vi kan bryta samma vi gode. Och vi vann att det är det till tycken och inte att bryta det samma vi gode. Och så vi kunde köra ensamma, men vi kunde göra det samma gode. Tusen för att jag sätter det kan tog jag att hitta vidare. Så sätter jag en pris på och i vanliga sätt kan vara signing för dikon. Tack för det som delar videon och det är det kan jag ha till tagger att vi kan räcka ut till fler förändringar. Kring Atlant Heimen som tossar Chile förrest. Så till det sen några avhörda spurningar in och vi fick en spurning om hur du vill leva i ända tøyen. Talde jag vi kommande och särskilt aktuellt vi är sån dövon här vid det var corona och det verkar som det är bara sån jag var vannlocker och jag snackar med er vid att känna frukterna av tränen och vid att läsa tøyna av tøy som händer och tøy som för fram och jag tycker att vi tror att vi är så nära ända tøyna som just nu. Men vad vi visst så att Arne kommer så läser vi det gott så att han kommer efter och som är tyckande och tar också hem Arne så och det är inte stora Hevin är det egentligen spännande att vi till att vi kan läsa uppenbarelserna och läsa bibeln om några ting som händer men det är alltid så intressant och så har så god insikt att dela vi och när framtiden och det är inte som är så förvittnesligt för jag människor som framtiden. Vi hade ofta att också kunna veta hur morgon där är och det kände vi vet inte och att det ständer är att bara god vet när Jesus när han sände Jesus att jag kom hem för fängelsen som var där så inte gång vi vet det och allt det som ser så vet det till må bara veta det att det vet inte dato eller tryma eller när men bara god vet det och ja. Så jag vet inte om man ska se. Annars har vi en video om ända tøyna på här. Så vill jag ha syndemar utøving om vi satt inne. Men utrolig god spurningar. Och jag vet också om vi skulle göra podcast om det. Och bjöd pappa min vi, Jens Bäck. Han är den där granska ögonen om ända tøyna och vet inte om det. Så det är superspännande. Och ja, så det kunde bli spännande.
Tusen takk for at du tok det videre, og så er det etter neste torsdag. Bye!